I min bok Klara så är det första som händer att huvudkaraktären Wilhelm kommer till Malmö. Och det första som slår honom är hur grått och färglöst allting är. Klara däremot är precis tvärtom. Hon låtsas inte om det dystra decemberlandskapet, för hon tror att man med ren viljekraft kan skapa sin egen verklighet. Hon väljer vad hon fäster blicken vid och ser det hon vill se. Och jag har undrat flera gånger under det här gångna året om Klara hade lyckats göra så även med 2020. Om hon hade lyckats att välja bort det negativa och se det positiva även under det här året. Jag vet faktiskt inte om hon hade klarat det. Men jag tror i alla fall att julen är en utmärkt tidpunkt för oss alla att försöka vara lite mer som Klara. Det är en tid då man, om så bara för en kort stund, kan sluta fokusera på det dystra och istället se ljuspunkterna. Kanske är det till och med hela poängen med julen. Och man kan kalla det för verklighetsflykt, och det är det kanske. Men jag väljer nog mer och ser det som att vi helt enkelt väljer vad vi fäster blicken vid. Så jag hoppas att ni allihopa får en riktigt ljus och färgsprakande jul.